presentera sig själva. Vi sänder också live på Facebook och därför vill vi uppmana att om man inte vill vara med på Facebook så bör man inte vara inom det här området där bandet står. Varsågoda onsdagsbandet. Hallå allihopa, mår ni bra? Ja! Jag hörde inte, mår ni bra? Ja! Skönt att höra. Så det är kanske det som tittar på livesändningen med, då kan vi ju säga hej. Vi presenterar oss själva med vår första låt här. Ja, och den heter... men innan vi presenterar så ska jag bara göra en hälsning till en bandkollega som har brutit armen, och hon heter Linda Andersson. Hoppas du tittar på oss, Linda, och vi saknar dig och vi hoppas att du vinkar till oss, för att det gör vi till dig nu. Linda är alltså med i bandet. Ja, och nu ska vi göra spela för hennes skull. Så nu kör vi. Till vår andra låt, Sommarlåten. Den har vi själv gjort tillsammans i bandet. Såg du vad den hette, låten? Sommarlåten heter den.
Tack så mycket. Nu har vi kommit till vår tredje låt, Rocking All Over the World. Jag skulle vilja presentera oss i bandet på synt, Andreas Bjerneroth. På bas och kajon, Björn.
Karin Arvidsson. Och jag på elgitarr och sång. Vad heter du då? Vad heter du? Daniel Larsson. Daniel Larsson. Och så akustiska spelare Kristoffer som är handledare och spelar akustisk gitarr. Men vi har en handledare till, Susanne. Ja, Susanne, men hon är inte här idag för att hon har semester. Men ja, och nu har vi kommit till Kung och Sand och jag vill bara säga att den här låten brukar Linda sjunga, men nu när hon inte är här som är så tråkigt att så vi får köra den utan henne, men vi sjunger den för dig Linda. Och vi tänker på det så mycket här i bandet, så nu kör vi den tillsammans. Hoppas du tittar, Linda. Hoppas du tittar nu, Linda. Kan man älska någon på avstånd? Precis, den passar ju bra nu i dessa tider. Nej, där ska du inte hitta. Den här, vi har knappt hunnit repa in den här, men vi vill ha en text. Nej!
tänker på den kvällen där vi möttes du och jag. Till vår sjätte låt, Vi vill göra oss hörda. Nu har vi kommit till vår sjunde och näst sista låt. Maja, min Maja, ni får gärna göra rörelserna till den.
och hjälpa mig med den. Så nu kör vi. För att ni har kommit till vår spelning idag och skivan har vi har sett en skiva i onsdagsbandet. Den kan ni köpa på lilla butiken inom kort. Så det är bara och köra till lilla butiken och så får ni autografer och skivan. Nu kör vi. Ja, nu kör vi.
underbar publik. Tack för oss. Tack alla ni som tittar. Reservlåt som inte har övat på, men den heter Var ligger landet, och det är Moje som brukar sjunga den, men i onsdagsbandet är det jag som sjunger den, men ja, nu kör vi. 1, 2, 3, 4. Jag tycker att vi tackar onsdagsbandet. Alltså, ni är ju superduktiga. Alltså, det blir ju Sweden Rock nästa, det förstår jag ju. Ja. Nästa mål är Sweden Rock. Jag tycker vi ger dem en jättevarm applåd allesammans. Och jag tycker vi tackar också Jöngehem som gör det här möjligt att få till de här underbara eftermiddagarna. Vi har ju så himla tur med väder både förra veckan i Glimmåkra och idag i Sibbult tillsammans med onsdagsbandet här. Så stort tack till er som vill vara med och lyssna och alla som sitter på Facebook och gillar och är med och tittar där. Och jag nu tar Lotta på Jöngehem, hon har någonting att komma med här. Kanske någon liten gotte på oss, jag vet inte. Ja, jag gillar choklad, det är det bästa jag vet.